Trots att det mesta talar för ett riktigt dåligt valresultat för Socialdemokraterna är det ingen som vill erkänna sig besegrad. Men tårarna rinner ändå över Sverigedemokraternas framgångar. Det känns fruktansvärt obehagligt. Jag kom hit för 18 år sedan till Sverige. Och då var Nydemokraterna vid makten. Och det här är sån otrolig förlust för den svenska befolkningen. De har röstat för de här partierna. Oh, the tears of unfathomable sadness. Yummy.